Phantom Express tar sin första seger och du har varit med och kört i de två tidigare loppen. Ja, i Karlan och sen gjorde han ju debut senast. Och, ja, sen. Ser ju väldigt trevlig och fin ut på sidan. Hur är det där bakom? Ja, han är jättefin. Han var väldigt fin i Karlan också så att man förstod att det var ja, rätt sort tycker jag. Så att, ja, han har börjat karriären på ett bra sätt tycker jag. Han hoppade bort sig första starten men gick bra för galoppen och visade fina resurser där utan att vara bottnad. Då. Och det var skönt att han fick vinna idag då. Idag från start att hålla upp ledningen, hur enkelt eller svårt var det? Ja, men jag kände lite före tävlingen att han kändes väldigt snabb. Men samtidigt så vill man inte köra någon onödiga lopp. Så han körde mycket på säkerhet från början ändå och så att han skulle sköta sig. Men det kändes stabilt. Ja, för det var första gången bakom startbilen också. Ja, stämmer. Hur påverkar det? Ja, jag var med lite i Romme där sist i söndags och provade lite bakom bilen. Så fick jag vara på lite grann. Och, ja, men det tror jag var positivt att han fick vara med och känna på bilen där. Och att det var bilstart idag så var det bra. Hur utmanad var du under loppets gång? Det var Magnus som testade lite grann från början. Men jag kunde ganska lätt ändå hålla ut. Han tyckte som det kändes. Och, ja, sen det var det lite öppning och sådär. Men han är stark och rejäl och tyckte det inte var bottnat i mål heller. Så att, det var bra. Ostall Elving har en jäkla form. Det var fjärde segern på de senaste 6 starterna. Ja, hästarna har gått jämnt och bra en längre tid. Och segarna har rullat in på slutet här också. Så att, det är kul. Vinner du något mer idag? Det här var väl min feta chans. Jag kör en tid åt Valman som har gått jämnt och bra. Hoppas den kommer med där framme. Lycka till och grattis. Tack. Ulf Olsson tillsammans med tränare Joakim Elving och Phantom Express som tar sin första seger.